vi må faktisk göra det. Vi må göra det. Morgon det. Ja. Då kom. Jag vill så gärna. I will do it. Oh my god. Jag hade det att tänka på som gör Syðrugötu särskilt till det man har G-festival. Jag är bekväm och jag är bekväm och det är nog på grund av G. Det är jävligt stort att se hur det brightest från att vara en öliga bygdaslig liten bygd till att det blir en festivaler och så blir det en bygdaslig viken efter. Vi bygger på öliga avskåre mitt i Atlanterhavet och vi bygger på bara 5,5 folk. Vi får lägga en spännande tónleik till Fyri, så föregar kan släppa uppleva spännande tónleik från alla Heimildarfilmurin och östne också det bästa förska som är till i det. G är en festival jag vill ha 20 år och det är som det är en festival som är fyllt mer. Jag någon min ungdom och tävla vuxen. Vi har finns santen i år, the main stage. Jag hoppas bara att man hoppas alltid att man bara gör det något gott och att jag kan ta mitt projekt upp på den nivån som Sandren är gott sander. Så ja, är nervös. Som var då väl är dock inte där på samma sätt. Vi bygger ju alla löjer. Så kommer hem om sommaren till hemlandet och för G. Och så knappt så är man bara i mittpunkten. Alltså det här det sker. Och folk kommer här och vill gärna vara vid. There's always so much room for discovery and like surprising moments here. Everyone's so excited to be here, like the audience, but also the acts playing. It's great. Alltså om det spelar eller inte spelar, det är också det blir bara så att lyckas det är inte en auktoritetsbonus för kväll. Because I'm going to stay for the festival and go and see some of the other artists. If you're coming to find me, there's no use, I left no traces behind me. Over the hills my feet are marching under a sun that sees no wrong. Yeah, I'm gone yonder, some say down under, either way I'm free. Yeah, I'm gone yonder, some say down under, either way I'm free. Men jag tror att jag har tål, att jag tömmer en atelier som bygger här. Jag får och in här och tråga det ut från egna husen och hålla det i vägen till morgonen. Vi tror jag det är. Detta har mamma ordentligt väl. Vi är cirka 20 folk i huset, 8 i tältet, en är vi cirka 12. Ja, gott väl. Men det verkar till att jag älskar det. Jag älskar att få festivalen. Tanda är det isnjättarna. 20 år. Det är nu blivande några festivaler och tilltag i förrjun, men det som behöver, alltså G-festivalen är väldigt fast och är allt och att tonläggare ska utfordra. Ice, ja. Det kommer för upplevelse, men det kommer för att få örvelse, alltså du första steg är en örvelse upplevelse än du letar efter kanske. Jag har alltid att G-festivalen är rätt. Alltså ett fyrtårn.